maskin. Det är jävla skit alltså. Ja, som ni hör är det lite mera varv på sågen i de lägre registren, vilket är bra, men det skapar också en liten mer förhöjd tumgång som gör väl inget problem egentligen, men han stannar inte som jag vill, pang, och då måste jag reducera tomgången lite. Jag säger det här. Men de här grejerna alltså. Det är inte kul. Man kommer att gå ett tjockt bestånd med gräs och skit och jävelskap. Och det säger bara pang. Så sitter fötter och allting. Eller så rasar man framåt, bakåt, sidled. Fattar ingenting vad som har hänt.
Och då har man klivit ner i en markberedningsgrop efter en grävare. Jag kommer att ta extra betalt om markägaren har gjort så här. För att de här hålen, de är förbannat mycket farligare än vad det är med harv eller högläggare som har gått. De kan man se på sitt sätt. Men de här, alltså gräver du med maskin, grävmaskin, och lägger de där, då tycker jag du ska lägga tilta tillbaka gropen fast upp och ner. Inte liksom göra en grop och sen ska du lägga tilta bredvid. Det, nej. Nej, nej, nej. Nej. Så att, ja. 50 spänn extra i timmen vill jag nog ha för att gå på det här. För att skadar jag mig, då blir det dyrt. Och det är lätt gjort att få en sättning i rygg, sättning i knä, axlar, nacke. Eller bryta ett ben eller vad fan som helst i sånt här när det blir på det här sättet. Ni kan väl kommentera om ni tycker att jag har fel eller om jag tycker att jag har rätt. Gör som ni vill. Ha det bra. Tjock.